solju si iz tog zemba. Dennis, på mål! In på mål! In på mål! Första, första! Det var så första! Visa det! Lite här sen. Bra. Dennis, Dennis, kom här. Vänster, vänster. Bra. Vitsens. Du får inte gå ner och gå på mål. Yeah.
Upp varsin nu! Bra Gabbe! Bra jobbat i buren nu Ville! Kom igen! Fortsätt att styra dina kompisar där ute! Thank you.
Nej, men han skulle ropa. Jaha, center. Börja passa lite nu grabbar. Lägg av. Håll i turen nu. Det där du ska gå fram och prata då. Kom igen då. Han dömer som att det är rätt. Det är bara att släppa. Ja, ja. Bara Oh!
Vem är det som inte gick in? Igen, men det, de kanske inte har högklubba i England. Ja, jag tror det. Jag pratar engelska här. Alltså, det är ju en rysk väska här. Så att, ställ upp killar! Spela runt nu killar till ett bra läge. Här har vi Gabbe. Lid ner Gabbe, titta upp. Gabbe! Släpp ner på Erik. Börja anfalla där nere, Alvin. Våga släpp ner på Erik. Det är utvisning. Det är utvisning.
Grabbar! Grabbar! Kom! Johannes! Den var fan ingen. Vibbar, vi är sju. 5-4. Jag skulle ha sagt att det är straff. Ja. Bra killar. Kom igen Nordan! Backa hem Erik! Ta dig tillbaka bollen sen! Ta det lugnt, ta det lugnt. Spela enkelt, spela ut. Hur många gå är det? Första Jesper! Jesper, spring med nu! Byt Anna! Kliva in på mål direkt där Jesper när målen kommer. I ballen. Helt rätt! Två på mål killar! Lite min kropp. Jeppe! Två på mål killar! Nu! Två på mål! Jesper in på mål! In på mål! Jeppe! Jeppe! Fortsätt jobba! Det är bra Gabbe! Ta upp varsin! Johannes kommer! Johannes kommer! Kom igen Erik! Framåt. Släpp bollen. Yeah.
Släpp på handen. Vi får hoppas att det här är våran plump-match. Vi får hoppas på det. Det finns inte i Ryssland, inte. Det finns inte slag i Ryssland. Ja, det kan man säga att man håller tur där, ja. Valle, tappa inte markeringen på centern. Hjälp av de killar! Hjälp bakom mål! Sen visar jag att det är långt eller mör. Inte så stil. Mackan, sluta med det här med nu i ryggen. När du markerar, stå still i sådana fall. Lugn nu. Ja, men lugn. Grabbar.
Nu har vi frislag. Valle, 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 Valle. Valle. Nej, Joma, kom igen nu. Killar, dämpa er nu. Keep going.